föreläsning här så pratar de om att det är väldigt svårt att få till högpresterande grupper. Varför är det så? Man kan säga så här, i och med att du som ledning eller chef eller vad du är, du kan inte kontrollera det, utan en bra grupp är alltid beroende av, kan man säga, i vilken grad de som är i gruppen försöker göra gruppen bra. Ja. Och det är inte heller någon enskild individ såklart som kontrollerar det, utan det blir ju, tänk kritisk massa ungefär. Mm. Och det kan tyvärr också i de här sammanhangen räcka med att en person inte vill. Och den personen förstår inte nödvändigtvis att de inte vill att gruppen ska vara bra. Så där är det någonstans. Och samtidigt är det så att det här är ju, du pratar om mikrosystem, att det här är samarbetstillfällen. Ja. Och det är där egentligen väldigt mycket av organisationens prestation uppstår, i de här mikrosystemen. Ja. Så det för oss in på frågan då. Hur kan jag, du har jobbat med det här, det är kunskap. Ja. Teori, men det för oss in på frågan, hur kan jag praktiskt applicera det här på en organisation? Ja, då skulle jag säga så här. Grunden för allt bra samarbete är ju någonstans att du har samarbetsskickliga individer. Idag kan man säga, lite enkelt uttryckt, så förlitar vi oss på slumpen och talang när det gäller samarbetsskicklighet. En del människor är naturligtvis bra på det här, åtminstone i vissa sammanhang, kanske dåliga andra. Och så sätter vi ihop grupper och annat och liksom hoppas att det ska bli bra. Mm. Ett enkelt drag är naturligtvis att träna människor i samarbetsskicklighet. För det är ju en färdighet, en förmåga. Mm. Och man kan lära sig den. Man kan lära sig tekniker och framförallt så kan du ju lära mycket och bara förstå att det är en utmaning. Att det är något man måste jobba på och inte bara låta det hända. Nej, för det du har tittat på i din forskning, det är ju att det kan ju vara grupper som är på ledningsnivå som sitter och har miljardansvar, ja, som är starkt dysfunktionella, skulle jag påstå utifrån de siffrorna. Ja. Som du har visat, det är jättestora skillnader på gruppernas prestation. Ja. Och ända ner till flödet där man kanske möter en kund eller så vidare. Ja. Vad kan man då förvänta sig för resultat om man applicerar den här forskningen? Ja, om man är ute efter så här enkla grejer som att ja, då går lönsamheten upp med 2% eller något så här, då så funkar det ju inte, i och med att du är inne i själva organisationens verkansgrad. Så att man säger så här, om du ökar verkansgraden, ja då blir ju i princip allting bättre. Men det är just, tyvärr så möter vi ofta det när vi är ute och jobbar med det här i företag och så här, att man vill ha enkla svar. Ja. Alltså man vill att, jo men då ska vi kunna få 20% lägre personalkostnader eller sälja mer av det där och sånt. Och det är klart att ja, det kommer du få på lång sikt, men det är samband är alltså för komplexa. Så att det jag skulle säga snarare att om man vänder på det så borde du fråga dig så här, hur mycket får jag ut av min organisation idag? Jag betalar ju redan för det här. Och då kan man, om man bara lite förenklat använder de siffrorna vi har, så kan man säga genom att ganska marginellt öka samarbetsskickligheten generellt i organisationen, så kan du få samma effekt som att ha 20-40% fler anställda, fast för samma pengar. Det är ju ett ganska påtagligt resultat. Ja, då kan du ju göra din egen KI-analys på vad skulle mitt företag tjäna på att ha 20-40% fler anställda. Dessutom skulle folk må bättre. Ja, absolut. Jag glömmer alltid det, men det är liksom en trevlig bieffekt. Ja. Människor mår bättre, mindre stress, tycker bättre om varandra, tycker bättre om sin organisation, tycker bättre om sina chefer, lägre blodtryck. Tack Filip. Ja, bra. Tack.